Vad händer med felmarginalen i en stickprovsundersökning om antalet personer i urvalet ökar? Och där är det är så här att här Om antalet personer i en stickprovsundersökning ökar så minskar osäkerheten i det här resultatet. när jag tittar på resultatet i stickprovet. Så Det betyder också att felmarginalen minskar. Så ökar antalet personer i ett urval så minskar felmarginalen. Så alternativ B här.